Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom många detaljer i Åsards bok, där alla privatspanare ska sågas vid fotknölarna som konspiratoriska galningar. Att det bara är sjuka personer som i avsaknad av religion nu ska hitta mening i olösta mord, som egentligen bara har utförts av ett simpelt fyllo. Det handlade om att nyttja Ockhams rakkniv för att förenkla så mycket som möjligt, eftersom att komplicera något så grovt är inte bra när man är lågutbildad och okunnig. Vi gick även igenom vart Åsard har sin troliga politiska tillhörighet, baserat på alla böcker som han tidigare skrivit och som knuten till Uppsala universitet kunde bekräfta, se till att marinera alla okritiska studenter i amerikanska demokraternas smörja sedan lång tid tillbaka. Det är inte så svårt att förstå hur många sossar skulle över till USA för att hjälpa att stötta demokraternas ovalda kandidat, för att banden mellan Sverige och USA är alldeles för starka för att låta bli. Ni minns säkert när jag för länge sedan tog upp det märkliga i att Barack Obama fick Nobels fredspris, innan han knappt hann göra något. Säger inte det något om hur sjukt förhållandet mellan länderna är? Vi tog ännu en gång upp styrkan i att inte längre låta sig tystas med att bli stämplad konspiratorisk, utan att det bara fråga vad någon menar med det, redogöra för sakliga argument, och sedan vända tillbaka med att det säger en hel del om personen som använder stämpeln för att slippa ta diskussionerna. Det är ofta samma personer som inte har långt till att döma dig som rasist också, oavsett vad du vill diskutera. Vilket precis är en del i verktygslådan i den vokesjuka som sköljt över västvärlden under så många år. Och vi kunde alltså se att Åsard skrivit om detta redan 2001 i sin bok om positiv särbehandling. Som grovt innebär att kvotera in personer på helt andra egenskaper än rent kunskaps- och kompetensmässiga. I denna del ska vi försöka runda av det här med perioden runt tiden för boken och det uppläxande programmet på Statstelevisionen genom att sätta in boken i sin kontext rent tidsmässigt. Det var nämligen en del annat som hände under denna era. Eftersom Christer Pettersson föll ur händerna för Palmeskenutredningen så gick nästan luften ur fallet under flera år. Men det fanns ett problem för mörkläggarna, och då att preskriptionstiden för mord var 25 år och då höll på att gå ut 2011. Vi läser lite om vad som hände kring det. Redan under 2006. Ingen preskription för Palmemordet, publicerad 3 februari 2010. Palmemordet kommer inte att preskriberas nästa år. Det blir en av följderna sedan riksdagen har beslutat att avskaffa preskriptionstiden för mycket allvarliga, ouppklarade brott. Förre justitieministern Thomas Bodström, S., nu ordförande i riksdagens justitieutskott, är nöjd med att förslaget nu omsätts till lag.
Men han ger den nuvarande regeringen skulden för att, som han ser det, beslutet har dröjt. Jag tillsatte utredningen som ligger till grund 2006 och utredaren kom med sitt förslag 2007. Vi har fått vänta i 3 år, säger Bodström till TT. Det innebär att flera mord har blivit preskriberade helt i onödan, säger Bodström, och tar det uppmärksammade styckmordet på Katrin da Costa 1984 som exempel. Det preskriberades i somras. Palmemordet. Mordet på statsminister Olof Palme 28 februari 1986 skulle enligt de nuvarande reglerna ha preskriberats i februari 2011. Då har 25 år gått, vilket idag är preskriptionstiden för mord. Men så blir det alltså inte. De nya reglerna, som riksdagen klubbade på onsdagen, innebär att mord, dråp, grovt folkrättsbrott, folkmord samt terroristbrott som begås genom mord eller dråp inte kommer att preskriberas. De nya reglerna, med undantag av folkrättsbrott, ska också gälla för försök till sådana brott. Jagar polismördare. Brott som enligt de nuvarande reglerna preskriberas före det att lagen träder i kraft, 1 juli i år, omfattas inte. De preskriberas. Lagändringen betyder att polisen kan fortsätta jaga de som stod bakom Sveriges hittills enda ouppklarade polismord, dödsskjutningen av polismannen Leif Widengren vid ett postrån i Stockholm i februari 1992. I fortsättningen ska uppgifter som har att göra med utredningar om de allvarliga brotten vara kvar i registret för spår upp till 70 år, jämfört med 30 år idag. Märkligt nog är det samma rubrik i flera tidningar och innehållet är i princip detsamma. MS Media verkar inte alls lita på att någon avvikande granskning av informationen görs när statsapparaten ska ut med budskapet. Det märkliga i allt detta, som vi tagit upp tidigare, är att en ny lag oftast börjar gälla ett visst datum för brott som genomförs efter det datumet. Hur ska man annars kunna förhålla sig till lagar och regler i ett rättssäkert samhälle? Men när det gäller Palmemordet kan alltså straff dömas ut på en nyare lag. På ett tidigare begånget brott. Förklaringen ligger såklart i att det aldrig handlade om att lösa mordet. Det handlade bara om att skydda skenutredningen under många år till och inte att försöka få fast en mördare, eftersom de redan visste kort tid efter mordet vem som hållit i vapnet och iskallt avrättat statsministern. Det är även intressant att da Costa-fallet han preskriberas baserat på de gamla reglerna, trots att Bodström arbetade med lagändringen redan 2006 och som var förslag redan 2007. Hade de verkligen velat att det mordet skulle lösas med samma skenutredande, hade de väl kunnat ändra lagen tidigare. Eller var det så att de redan hade dömt allmänläkaren och obducenten i media och såg inga problem med att fallet skulle nystas upp ändå? Vi återkommer till da Costa-fallet eftersom säcken sys ihop något vid denna tid. Intressant är det även att 2006 kommer Mikael Hylins sagoverk om att det var Christer Pettersson som sköt i alla fall. Men det var ett misstag för att han trodde att han sköt Sigge Cedergren. Det var 2 år efter att Christer Pettersson hade avlidit, så nu var det helt okej. För vem som helst att titta på en historia som skulle peka ut Christer Pettersson oavsett vad sanningen egentligen var. Frågan är om Hylins sagoberättelse började snickras ihop i samband med att Christer avled. Eller dog Christer på något sätt som gjorde det möjligt att nu hänga ut honom brett i media och att konspirationsstämpla alla som tyckte annorlunda. Som vi nu börjar se ett mönster i, så är det fritt fram och anklaga vem som helst, bland alla de avvikande personer som finns, bara de redan är avlidna och inte har några barn, som skulle kunna stämma staten i efterhand. Lustigt nog är det även runt 2006 som sosseförfattaren Thomas Pettersson börjar snickra på Engström som gärningsman, om man ska tro hans 12-åriga insats i en bok som utkom 2018. Är det ett sammanträffande att flera socialdemokrater och personer inom MS Media vid denna tidpunkt började driva hela fortsatta mörkläggningen av Palmemordet? Var det så att i samband med att Palmeskenutredningen inte längre aktivt kunde sätta dit Christer
så fick rena politiska aktivister, journalister, skribenter och lägget i medieetablissemanget sköta mörkläggningen. Vi får se om det klanar vidare i avsnittet. Men 2006 var det också tid för elefanten i rummet i statsmedias långa och trogna mörkläggande representant att casha in i när han släppte sin bok En iskall vind drog genom Sverige. Där han i princip sammanfattade alla spår och trådar som han grävde igenom tv-programmen under alla år och verkligen pekar ut polisspåret som den huvudsakliga tesen för att mordet inte har klarats upp. Nu fick äntligen Borgnäs parasitera själv på mörkläggningen av Palmemordet som han bidragit till i statsmedias tjänst på bekostnad av tv-avgifter. Och det här med just låta alla mörkläggare medvetet få casha in på det de gjort i mörkläggningens tjänst är något som är ett mycket genomgående tema när det gäller just Palmemordet. Det var ingen lögn som Thomas Mattsson kom med, som vi tog upp i ett tidigare avsnitt, om att Palmemordet var en mycket säljande och lukrativ bransch. Det är bara det smutsiga i att veta om att man gör det så medvetet, som är så moraliskt ruttet och förkastligt. Utnyttja människors sökande efter svar genom att medvetet förvilla och tjäna pengar på att göra det. Som vi tidigare nämnt var Borgnäs lustigt nog, några år tidigare, även inblandad utpekandet av personer i Da Costa-fallet, vilket just nu får en helt annan prägel när man väl får se alla märkliga rövarhistorier som omgärdade den händelsen. Som vi kan läsa på Wikipedia. Om bland annat om polismännen bakom Palmemordet. I Palmemålet drev han tesen att poliser och några andra planerat och genomfört mordet. Några bevis för detta har aldrig gått att få. I styckmordsfallet har Borgnäs kritiserats av Leif GW Persson som anser att Borgnäs pekat ut fel person som inblandade i mordet på Katrin da Costa. I detta fall drev Borgnäs sin tes att en av de åtalade läkarna var den som styckade da Costa. Inga bevis för detta finns i fallet och en DNA-analys 2005 av ett 10-tal hårstrån på en handduk som återfunnits intill en av de säckar som innehöll kvarlevorna visade inget samband med någon av läkarna. Eftersom styckmordet nyligen visats som serie på statstelevisionen och blivit hyllad i många olika forum så är det även dags att vi väver in lite information om den i denna kontext. Det finns nämligen lite lustiga sammanträffanden. Ni minns väl artikeln i tidningen som Jan Guillou skrev som svar på den tyska dokumentären, där han även slängde ur sig en syrlig konkret beskrivning om vad Borgnäs gjort i ett avsnitt om Sydafrika och Palmemordet. Vi tar den igen, så ingen missar det. Tidigare har privatspanaren Lars Borgnäs försäkrat att inte han heller kan ansluta sig till sina tyska kollegors värsta dumheter. Om det vet jag inte riktigt vad jag ska tro. För i onsdags kväll framträdde Lars Borgnäs på nytt i tv-programmet Striptease och anslöt sig nu till Sydafrikaspåret. Dock med den nyanseringen att svenska poliser, särskilt vapenhandlaren och före detta polisen Ö, fortfarande var gärningsmän. Enligt Borgnäs kommer nu den fascistiska konspirationen från Sydafrika, dock med svenska poliser som gärningsmän. Den varianten är faktiskt påfallande lik stolligheterna i tysk television. Lars Borgnäs lade bokstavligen talat pussel. Bitarna, som för åskådlighetens skulle vara märkta med olika misstankar, passade förstås in i varandra, som pusselbitar gör när man leker med dem. Gravallvarligt avslutade han sitt program med att anklaga svensk polis för att inte ha lekt samma lek. Nog sagt. Jan Guillou. Som sagt, syrlig kritik av Jan. Men den är verkligen korrekt, eftersom oavsett hur mycket som Boris uppgifter redogör för att det bara var sydafrikanska agenter inblandade i själva dådet, så väljer alltså Borgnäs att flytta fokus till sina utpekade svenska poliser ändå med det inhamrade citatet: det måste ha funnits en lokal förankring för att kunna genomföra mordet. Med det största fokuset på att peka ut Östling. Borgnäs har alltså inga problem med att följa den utstakade linjen att ljuga och peka på svenska polisers inblandning i själva mordet. Även om han nu för tiden menar att poliserna kan ha varit inblandade i något annat, men ger ingen förklaring till vad det skulle ha varit.
Hur som helst så kommer även dessa två herrar på tal i just Da Costa-sammanhanget 2005. Som vi tidigare tog upp skrev alltså Borgnäs en bok som han gav ut 2003 där han pekar ut läkarna. Jag har inte läst boken och har därför inga belägg för vad Borgnäs lyfter fram för argument till stöd för sina utpekanden. Men det finns ändå en möjlighet att få reda på vad det är när han väl ställs mot väggen för vad han gjort. Han har nämligen även tagit upp sina utpekanden i Uppdrag granskning i Statstelevisionen där han verkar ha fått göra som han vill. Och för alla de som nu hyllar dokumentären på Statstelevisionen så kom redan ett program redan 2005 som i princip tog upp mycket av det som nu lyfts fram. Förutom att intervjuerna med de båda utpekade inte var med då i samma form. Dock var det bra rekonstruktioner med som gav mer inblick i den fruktansvärda barnmisshandeln som pågick när mamman övertygade och talade flickan tillrätta om vad hon skulle ha varit med om och bevittnat. Att inte det har lett till rättsliga påföljder är kanske också en viktig aspekt av allt som hänt i sammanhanget. Information om programmet som sändes i SVT2 den 14 maj 2005 21 och 15 till 23 och 25. Berättelsen om en rättsskandal. En dramadokumentär om ett av 80-talets största kriminalfall om hur 2 läkare pekades ut som styckmördare i en medial häxjakt byggd på ett tvivelaktigt agerande av det svenska rättsväsendet. En film av Christian Petri och Claes J.B. Lövgren. Efter filmen följer en diskussion om styckmordsrättegången och mediernas roll i rättssamhället. Men det kanske sorgligaste är att det har gått 19 år sedan den första blottläggningen av rättsövergreppet då de utpekade herrarna lyftes fram och ingenting har gjorts sedan dess. Förstår ni inte hur mycket som måste ställas till rätta i detta land om vi ska ha något land att försvara och tro på? Något som vi kan vara stolta över, att vi har ransakat oss själva för tidigare misstag och avsiktliga rättsövergrepp och lärt oss av det som tidigare hänt och sett till att det inte händer igen. Så förutom att programmet för 19 år sedan är minst lika bra, om inte bättre så följs det även av en diskussion som är mycket intressant. Där ger Jan Guillou, ännu en gång, Borgnäs mycket sirlig kritik i sina utpekanden av läkarna. Men det intressanta blir verkligen Borgnäs reaktion, som vi kan titta en del på. Då undrar jag, vad säger en journalist som Jan Guillou om det här vi har sett? Jag är mindre kritisk av 2 skäl. För det första så var det verkligen på tiden att Sveriges Television visade ett program med den här tendensen. Alltså där reportrarna menar att det är en rättsskandal. Därför att de tidigare program som Sveriges Television har visat har haft den motsatta tendensen, att de är skyldiga. Och i ett program så utpekades obducenten till och med som dessutom skyldig till hustrumord och till seriemord på olika prostituerade i Stockholm. Tycker du att det är en bra beskrivning av fallet? Jo, därför att det koncentrerar sig på det som jag också tycker, precis som reportrarna här, är det väsentliga, nämligen detta är i sin kärna en häxprocess. Med häxprocessens alla kännetecken. Barn som vittnar via medium och med påstående om kannibalistiska riter. Jag tänkte vi skulle inte gå i detalj än. Utan denna häxprocesshistoria, ett barnvittnesmål som inte ens skulle ha tillåtits på 1600-talet, så skulle målet inte ha funnits. Vad säger Lars Borgnäs, också journalist och gjort flera reportage om det här fallet? Filmen kan ge säkert många en bild som är övertygande. Man upplever den som övertygande, kan jag tro. Och det är nog så att den är övertygande, men den är alltså falsk, den här bilden. Den är vilseledande. Den är osann i viktiga delar och jag hoppas kunna få utveckla det mer detaljerat sen. Den leder alltså tittaren vilsen när det gäller det här rättsfallet och vad domarna mot, och det finns ju faktiskt en dom i kammarrätten på att läkarna har begått den här styckningen. Den beskrivning som görs av indiciekedjan är vilseledande, ensidig naturligtvis och lurar tittaren. Menar du att det är
saker som saker i det som det är rimligt att kunna ta in på 1 timme och 40 minuter. Alltså man måste ha kravet på en journalistisk produkt, och det här utger sig för att vara en journalistisk produkt som ska redogöra för sakförhållandena i indiciekedjan. Man måste ställa kravet, inte minst när det visas i Sveriges Television, att det är sant. Kan du säga någonting som är osant? Gärna. Ja, det är något som vi kan hänga med och förstå. Absolut. Här ges, alla som ser filmen måste få intrycket av att mammans och den lilla flickans berättelse har varit hela vägen grundläggande i bedömningen, och det är inte alls så. I tingsrätten hade den en betydelse, men när kammarrätten sen fann att läkarna var skyldiga till styckningen så fäster de ingen vikt vid mammans berättelse överhuvudtaget. Det framgår inte av filmen. Det får inte tittaren veta. Kammarrätten ansåg att indiciekedjan i övrigt var tillräckligt tung. Och hur framställs den i filmen? Jo, på ett vilseledande sätt. Exempelvis. Alla som ser den här filmen måste få intrycket att fotohandlarfrun hade pekat ut andra personer än allmänläkaren som den som lämnade in de här bilderna i butiken. Så framställs det i filmen. Men det är osant. Hon var med vid 3 konfrontationer. Vid den 3:e var allmänläkaren med i gruppen och hon pekade ut honom och sa: det är det ansiktet jag har väntat på. I de 2 tidigare konfrontationerna pekade hon inte ut någon som den som har lämnat in bilderna. Hon sa att hon tyckte sig känna igen några som kunder i butiken. Hon trodde att någon kunde vara med på bilderna. Det var obducenten, för han var med då i gruppen. Det här får man en helt vilseledande beskrivning av i reportaget. Ett 3:e exempel. Ett mycket tungt vittne i både tingsrätt och kammarrätt var en kvinnlig polis som kände både obducenten ifrån, hon hade haft honom som föreläsare och uppskattade honom mycket som föreläsare, och hon var med vid obduktioner. Hon kände också Katrin som hon hade träffat många gånger på gatan då, i egenskap av polis. Hon såg dem tillsammans i tunnelbanan några månader före mordet, eller före Katrins försvinnande. Hon spelade en stor roll i rättegångarna. Hon nämns inte i det här programmet. Det sägs vid något tillfälle en polis. Det är också att vilseleda. Så här fortsätter det på punkt efter punkt, och då luras tittarna att få en föreställning som är falsk. Som ni ser och hör så sågar Borgnäs programmet totalt och menar att det inte är sant. Han drar upp 3 exempel på saker och förminskar uppgifterna från barnet, som trots allt låg till grund för att utredningen togs upp igen när mamman stötte på. Borgnäs drar även upp någon detalj om personerna i fotobutiken och även poliskvinnan. Men tittar man på den aktuella dokumentären så adresseras båda dessa invändningar där på ett bra sätt. Vi lyssnar på lite till mellan Guillou och Borgnäs. Barn säger. Tycker du, Jan, att man ska helt utesluta barn från rättsliga rättegångar? Det har sagts en mängd saker här som är värda en kommentar. Alltså det är dubbelt så mycket som 10 timmar nästan. Det är 19 timmar band, och på de banden sägs ingenting av betydelse. Det är därför de inte kunde spelas upp i rätten. Där har man bara mammans övertalningsförsök. Men hon har vid sidan av bandinspelningarna märkligt nog kunnat skriva ner hela små dialoger där häxprocessen växer fram i alla dess element av styckning, dricka blod, konstiga kläder, kannibalism och sånt där. Och det är den berättelsen som hon sen framträder med i rätten, men inte ett ord från dessa bandinspelningar. För märkligt nog kunde flickan aldrig säga något med den bandspelare på slagen. Och det här är ju precis som jag tycker programmakarna pekade på, det centrala. Utan denna av mamman tolkade eller författade historia hade det aldrig blivit något mål. Men vad säger du om att rätten inte har tagit någon hänsyn till den här, det faktum att ett barn vittnar i rätten genom området? Jo, alltså när målet kommer igång, efter en av de mest intensiva presskampanjer i rättsliga frågor som vi har haft, då strömmar det ju till vittnen av ibland det mest befängda slag och ibland av mera trovärdigt slag, som alla genom pressuppgifterna har kunnat börja höra av sig nu. Och då blir ju tolkandet av de vuxna människornas kompletterande, eller vad vi ska kalla det för, versioner av häxorgierna viktigare. De använder ordet rättsskandal, programmakarna här, redan i rubriken. Man tittar på fallet Katrina Costa som har pågått så länge nu, hela processen genom åren. Är detta en riktig beskrivning, rättsskandal, säger du?
Ja, man får ju se på det gällande rättsläget idag. Det är att läkarna har befunnits skyldiga till styckningen i flera instanser. Men inte till mordet? Nej, och det är få som öppet går ut och säger att de är skyldiga till mordet. Däremot är det många som så att säga accepterar läget som det är, nämligen de är befunna skyldiga till styckningen. Det finns en gällande dom och vårt rättssystem är sådant att är de befunna skyldiga, då är de anses som skyldiga. Det vill säga att hävda att de är skyldiga till styckningen är inget ställningstagande från journalisters eller annan sida, utan det är bara att acceptera läget som det faktiskt är. Det som man sen kan kräva, tycker jag, om man då ska göra en film som den här, som vill så att säga rubba rättsläget, det är att man presenterar nya uppgifter som kan ändra den här bedömningen som rätten har gjort. Och då ska det vara nya sanna uppgifter. Vad den här filmen gör är att den egentligen inte tillför något nytt, men den skriver om det gamla så att säga och gör det på ett sätt som inte är sant, utan det är vilseledande som jag sagt tidigare. Och på det viset skapar man då en illusion av att man tillför ämnet någonting, vilket man absolut inte gör. Och det här menar jag, om vi nu ska tala om medierna och rättvisan, det här är allvarligt. Det är speciellt allvarligt att Sveriges Television gör en sån sak. Att vi inte håller på sanningskravet och saklighetskravet när vi går in för att ifrågasätta ett gällande rättsutslag. Det är en allvarlig sak. I nästa vända tar Borgnäs i ännu mer och ger sig på sin egen statstelevision, och man måste bara förstå hur hycklande allt detta är när man vet hur han själv vinklade Sydafrika till att peka på Östling och andra 9 år tidigare. Till och med Jan Guillou blir irriterad och verkligen försöker förklara hur otroligt utpekande allt är mot männen. Vi tar och lyssnar även på det. Jan? Men alltså, bevar mig väl för dessa psalmsånger. Hålla på sanningskravet. Du har framställt obducenten som skyldig inte bara till styckmord utan också som skyldig till hustrumord. Och så mycket sannolikt en seriemördare som mördar prostituerade. Och i beviskedjan där ingår bland annat, om man läser ut de prostituerades namn och ändrar lite på det, så påminner om Jack the Rippers offer i London på 1800-talet. Det har du gjort i Sveriges Television. Och så sitter du här och talar om att man ska ställa sanningskrav på reportrar och sånt där. Det är lite bocken till trädgårdsmästare. Får jag svara på det? Du får inte läsa högt ur något protokoll. Jag tänkte inte läsa högt något protokoll, men däremot så Jan Guillou får det ju att framstå som att jag skulle ha hittat på att det fanns en tanke om att det var ett seriemord. I början på 90-talet så öppnades en förundersökning av Anders Helin som just ifrågasatte detta. Man öppnade för möjligheten att flera kvinnomord, ouppklarade kvinnomord, hängde ihop som seriemord. Där ingick... Ja, det är svårt att läsa den. Ja, det är svårt att läsa. Det är bättre att du berättar. Ja, visst. Men så var det i alla fall. Alltså, det finns en polisutredning, en förundersökning som hade den här tanken att de här morden hängde samman. Ett av dödsfallen var för övrigt obducentens hustrus död, som då hade ansetts vara självmord, men där man misstänkte att det var mord. Bra, om du är klar med ditt försvar så tycker jag ändå att det här programmet har framfört någonting väsentligt genom att koncentrera sig på det enda som är begripligt. För börjar man laborera med alla de här vittnestolkningarna i fram och tillbaks. Det finns inte ett enda vittnesmål som är okontroversiellt. Det finns alltid två eller minst två tolkningar av det. Men pekar man på det väsentliga, att här har vi ett barn som är 18 månader högt, 72 centimeter. Det här bordet är ungefär 1 meter. Obduktionsbänken är 1 meter hög. Barnet där ska ha varit vittne till utklädning i maskeradkostymer, mord med slängkappa och stjärngåsemössa, målning med fingerfärger, drickande av blod, måltid på valda delar samt fotografering. Det är alltid fotografering med i de här häxhistorierna. I varenda sån här incest- och orgiehistoria är fotografering alltid omnämnd och bilderna har aldrig hittats. Likaså var det väl i det här fallet. För att nu allmänläkaren ska ha kunnat med sin lilla dotter närvarande se till så att hon ser det, så måste han samtidigt som han fotograferar hålla henne på armen. När man förstår att detta är centrum i styckmordshistorien, en vanlig häxsaga av den typ som var vanlig på 80-talet,
Då har man pekat på någonting nytt och det väsentliga. Men detta har ju inte rätten tagit hänsyn till den långa berättelsen du gör nu, eller hur? Nej, nu talar vi om reportaget. Ja, just Blir Borgnäs ännu mer pressad och börjar lyfta fram en tidningsartikel om att det även drabbats flera kvinnor. Men den sjuka referensen är alltså en förundersökning av samma Anders Helin, som även var inblandad i rättegången mot Christer Pettersson. Även dessa uppgifter om flickvännen som tog livet av sig var med i den nya serien, och så fick mannens andra flickvän rekonstruera hur de tog sig in i lägenheten med verktyg när den tidigare flickvännen hade tagit livet av sig. Det finns verkligen inte mycket argumentation att komma med i Borgnäs fall, i alla fall inte i denna sekvens, där han i alla fall borde ha kommit med de viktigaste invändningarna, och jag menar att Borgnäs här visar prov på hur han härskartekniskt vänder på alla argument för att förminska det sakliga i kritiken. Borgnäs måste verkligen ta på sig hur dessa två herrar har fått lida genom åren med detta aktiva bidrag till att peka ut personerna. Vi lyssnar på en annan intressant sak i programmet som kommer direkt efter. Får jag reportaget pekat på anknyta lite grann till om det är en rättsskandal eller inte, då kan man ju säga så här att var det rätt eller fel av åklagaren att väcka åtal till exempel, va? Ledde, för det är ju åtalet som, och utredningen och åtalet som har sedan gjort att man har fortsatt på och diskuterat det här i 20 år. Och då skulle jag säga så här att det har sagts att det var av den lynchstämning och journalisterna och media som har gjort att Anders Helin har väckt åtal. Och det tror jag inte är sanning alls. Utan jag känner Anders Helin som en hyvens åklagare, och han lät sig säkert inte låtas övertygas som att åtala honom. Nej, det kan ju inte bli någon lynchstämning förrän det blir en domstolsrättegång. De kan ju framkalla under utredningen. Väldigt intressant del i detta program är alltså att Agneta Blidberg ska sitta med som någon från åklagarsidan och kommentera. Och när hon målar upp Anders Helin som en hivens åklagare så är det helt avgörande i min värld. För hur inblandad hon är även i denna mörkläggning, och att det är därför hon sitter med här och kommenterar fallet. Tänk på. Vid denna tid var hon till och med förundersökningsledare för Palmesken-utredningen. Något hon var mellan 2000 och 2009. Vi läser på Wikipedia. Hon blev förundersökningsledare i Palmeutredningen år 2000. Hon hade denna roll fram till sin pensionering 2009 med ett längre avbrott, då hon i september 2003 i ett tidigt skede engagerades i utredningen av mordet på Anna Lindh. För mig är det obehagligt att någon som är inblandad i mörkläggningen kring Palmemordet är delaktig i denna typen av diskussioner. Det får mig, som konspirationsteoretiker, att börja fundera på vad som ligger bakom Da Costa-fallet. Eftersom det ofta är en begränsad skara individer som är väl medvetna och inblandade i myndigheternas mörkläggningar. Märker ni inte att många av de inblandade personerna runt Palmemordet är samma personer som är inblandade i Da Costa-fallet? Bara det gör ju att man börjar fundera på om det finns kopplingar till saker som ska mörkläggas på samma sätt, och att man medvetet och avsiktligt pekar ut oskyldiga syndabockar för båda fallen. Anders Helin hade ju inga problem att spela charader mot Christer Pettersson trots att han visste att han var oskyldig. Och jag kommer aldrig förlåta Helin för hur han behandlade hjältinnan Anna Hage under förhöret, där han totalt sågade och ifrågasatte hennes uppgifter. Inte heller hans smutsiga argumentation mot vittnespsykologen Astrid Holgersson. Vi kommer framöver att börja förklara varför det är samma personer som är inblandade i dessa stora händelser, men det får vi återkomma till. Men när det gäller argumenten som Borgnäs kommer med så håller det bara inte. Bara det faktum att det är uppenbart att mamman själv planterat falska minnen hos barnet, och att det är här den tunga bevisningen finns, och att de undviker själva adressera källan och undvika att reda ut det, gör att alla andra indicier är helt irrelevanta. Det spelar ingen roll att flera andra kvinnor blivit drabbade. Jans resonemang om hur orimligt allt skulle ha gått till med det unga barnet och själva styckningen är en mycket rimlig förklaring på hur absurt detta varit från början till slut. Och jag menar att ett åtal mot mamman för barnmisshandel eller inkopplade sociala myndigheter borde varit det naturliga utfallet av vittnesuppgifterna kopplade till fallet.
Poängen är dock i detta sammanhang hur Borgnäs hanterar kritiken mot han lyft fram när det inte längre är han som står på programledarsidan. Här menar jag att man kan ana att Borgnäs har dragits med i så mycket i andra lögner redan, så han har inga problem med att ljuga och plocka ut irrelevanta detaljer för att fortsätta underbygga sin tes. Han har skaffat sig sådan makt och inflytande att han kan producera och lägga fram vilka teorier han vill utan att han blir ifrågasatt. Han vet precis hur tv fungerar. Han har gjort hur många agendasättande avsnitt som helst redan i konfrontativa sammanhang. Vilket också är ett kännetecken för många av de personer som varit inblandade i mörkläggningen. Jag menar att det är precis det här som vittnar om hur farligt det har varit med mörkläggningen runt Palmemordet. Moraliska gränser suddas ut helt, och de som är inblandade agerar bara utifrån om de kommer att bli avslöjade eller inte och vilka de har som backar upp. Just diskussionen om sanning eller inte mellan Gillo och Borgnäs måste vara ett riktigt toppbidrag till hyckleri-VM. Men vad som skett genom åren är att de båda har blivit rika på att parasitera på händelserna eftersom de säljer böcker och annat och alltid har en röst i MS-media. Riktigt ruttet. Nu vet vi också mer om hur märkligt Da Costa-fallet var. Vi vet också hur lätt som Borgnäs kan komma ur en felaktig situation när han själv blir ställd till svars, vilket gör att man nu förstår hur han kan delta i Palmemordkonferensspektaklet och bara fortsätta dra sina valser om att Lisbeth blev skjuten först och ta med sig en magnum att stå och vifta med. Precis som Inga-Britt Ahlenius, som nu visst ska prata på Palmemordskonferensen, men hon har inget intresse att privat diskutera vidare om de verkliga detaljerna kring mordet och mörkläggningen. Då är just hon känd för att ha avslöjat korruption i sin karriär. Vad säger det om detta land? Hyckleri-VM. Är det regeringens medalj från kungen som kan tysta vem som helst i detta land? Är inte det kläggigt? Skulle såklart vara intressant att grotta ner sig även i Da Costa-fallet och försöka lösa det, med tanke på vad jag nu vet vad som hände rättsligt vid tiden för mordet på Palme. Den märkliga vändningen i utpekandet av obducenten som Johan Reis gjorde. Nyanserna i hur Anders Helin argumenterar både under och efter åtalet i intervjuer. Samma Allan Bäckström som hållit i flera mycket märkliga förhör i Palmemordet. Halva tillverkaren av GMPN, Jan Olsson, på beställning av Palmeskenutredningen får sitta och dra på sig offerkofta i serien Okritisk, när han bara drogs med i drevet mot T1. Hans bidrag i Palmemordet är fruktansvärt smutsigt. Även han har skrivit en parasiterande bok i fallet. Sedan är det bara att fråga sig, varför är det först efter 40 år som någon har intresserat sig för de oskyldigt anklagade herrarna? Är det först när vissa personer inte längre finns kvar som varit delaktiga? Ingen ska hängas ut. Är det därför vi väntar på att alla hjärntvättade vittnen ska försvinna som ställde upp på mörkläggningen av Palmemordet? Det har inte jag tid att vänta på. Men vi får ta en mörkläggning och ett rättsövergrepp i taget. Övertygad om att Da Costa-fallet kommer att hamna i ett annat ljus när väl folk förstår vad som hände under det värsta rättsövergreppet i Sverige i modern tid, det medvetna och smutsiga åtalet mot Christer Pettersson. Och att Helin var drivande och inblandad i nästan allt. Glöm aldrig Christers egna ord, som gör hela cirkusen mot honom så otroligt vedervärdig och helt orimlig. Och som helt går emot alla grundläggande mänskliga principer för bakomliggande motbilder. Jag har inte mördat Palme. Varför skulle jag mörda Palme? Tala om. Inte ett svar. Finns inte ett svar. För jag har inget motiv och jag har inte mördat Palme. Varför skulle jag göra det? Jag har inte mördat Palme. Varför skulle jag mörda Palme? Varför? För att runda av grävandet i själva mörkläggningen och alla de som är delaktiga i den,
så finns det väldigt många slutsatser att dra runt det. Hela det arbetet kan säkert många tycka vara onödigt eller irrelevant för förklaringen bakom mordet och mörkläggningen. Men då har man inte förstått en av de viktigaste delarna i att väga innehåll och information på ett väldigt balanserat sätt. Det handlar om att svaren på frågorna står i proportion till varandra. Som ett väldigt och mycket tydligt exempel skulle aldrig Sverige skakas i grunden av att en bridgespelande reklamgubbe från Täby eller någon annan ensam galning legat bakom mordet på statsministern. Det blir inte ens rimligt och det svarar då inte på frågan. Alltså är det inte svaret på frågan. Den andra delen handlar just om att kartlägga hela den fortfarande aktiva och drivande skara personer som lägger nästan all sin tid på att fortsätta mörklägga, skapa villospår, förminska viktiga uppgifter eller lyfta fram irrelevanta saker, säger något om omfattningen. Att det hänvisas till Sveriges bästa utan att förklara vad man egentligen menar eller ens får uppföljande frågor om vad man menar säger också en hel del som behöver få ett svar innan man kan känna sig nöjd. Därför får man inte, eller kan inte vifta bort all denna relevanta biinformation när man väl ska förstå och dra slutsatser om vad man nedgrävde i materialet kan dra för slutsatser efter drygt 3 års grävande. Alla dessa delar ger alltså ytterligare belägg och bidrar till mer välgrundade slutsatser. Jag hoppas verkligen att alla som följer med framöver i säsongen med ljusläggningen börjar förstå att även detta arbete har varit helt nödvändigt. För er som ännu inte förstår så kommer det förmodligen att klarna. För att summera ett avsnitt där vi lyft fram så många belägg för mörkläggning och med omständigheter runt Palmemordet så är det nog på sin plats att citera något som förekom i Sydafrikas sammanhang som jag själv tror på är vägen framåt i en svensk översättning. Bara sanningen kan stilla det som varit. Vilket efter 3 års grävande stämmer mycket mer än vad man trott tidigare. Det är en sannings- och försoningskommission som behöver komma till stånd även i detta land när det gäller dessa händelser. Det är det arbetet som vi nu kommer att börja med i den sista säsongen, säsong 3. Då vi börjar med ljusläggningen av mörkläggningen.